Och tack för att jag blev inbjuden att komma hit och prata om den här frågan som jag tycker både är viktig och väldigt intressant. Om skolledning, vad är det för någonting? Och det här väldiga fokuset som finns på rektor som medel och motor för de förändringar som många anser behöver komma till i skolans värld. Jag har tänkt mig så här då, att jag skulle presentera den här boken som kom i våras i stora drag. Framförallt utgångspunkterna för den. Och att jag gör det under en framtid. Det har en kafferast inlagt efter en 50 minuter om jag förstod det rätt. Och då kan vi ha lite diskussioner runt borden efter det, tänkte jag. Utifrån vad jag har presenterat då. Och så får vi en liten avrundning sen med. Vi får upp lite frågor från er som vi kan diskutera gemensamt. Så det är den uppläggningen jag har tänkt. Om jag säger någonting först om mig själv då, så är jag ju organisationsforskare som ni hörde. Jag såg också att Mats Alvesson kommer hit vid nästa tillfälle. Så att ni har bestämt er för att lyssna på två företagsekonomer då, under den här hösten. Och det är ju jättekul för oss som ämne. Vi är ju båda till den här delen av företagsekonomin som sysslar med organisationsforskning. Alltså inte så mycket ekonomi i klassisk bemärkelse utan mer organisation. Och jag brukar ta tillfället i akt när jag kan få göra det och säga att det är faktiskt så att företagsekonomi är det enda ämnet på våra lärosäten som har organisationen som det huvudsakliga studieobjektet. Och om ni tänker runt om vad som händer i samhället så blir ju allting allt mer organiserat. Allt från vårt arbetsliv till vår fritid bedrivs allt mer i organiserade former. Så det är inte undra på att företagsekonomi idag är det största ämnet på universiteten. Och att företagsekonomer börjar lägga sig i många andra områden som vi kanske inte höll på med tidigare. Så att nu är vi några stycken som håller på med forskning om skolor. Jag har gjort det i 2 decennier. Tillsammans med doktorander och andra medarbetare. Men jag är inte skolforskare, vilket många andra kanske definierar sig som pedagoger och kanske från en del andra ämnen. Utan jag har ju sysslat kanske mer med vanliga företag, kommuners organisering och på senare tid ännu mer det vi kallar såna kunskapsföretag. Alltså snabbväxande konsult och IT-konsultbolag. Och jag tycker det finns en stor fördel med att bedriva forskning om olika typer av organisationer i olika branscher. För det finns anledning att föra över liksom kunskap från den ena sektorn till den andra. Så det är väl den bakgrund ni kan ha då, utifrån vad jag kommer att säga här då. Och jag kan egentligen ha tre teser här då, kan vi säga, på den här presentationen. Alltså, utgångspunkten är att rektorn står allt mer i fokus för de förändringar som man förväntar sig ska komma till stånd i skolan. Och det är som en följd av att man vill styra och ställa mycket mer i skolan idag än vad man gjorde förr. Och då behöver man någon som styr och ställer, om vi säger så. Så det, då blir det liksom ledningens roll att implementera de nya idéerna. Men jag menar att det som har blivit som ett mantra i skolvärlden, jag vet inte hur stor del ni är en del av det, men jag kan tänka mig det. Att det handlar ju om att man ska ju trumfa igenom den här idén, det pedagogiska ledarskapet. Jag tror inte på det. Jag tror att det är en alldeles för snäv förståelse av hur man leder och styr verksamheter. Så därför har jag varit ute lite några kan ha sett någon debattartikel jag skrivit i Svenska Dagbladet och på andra ställen om den här frågan. Så det kommer jag också säga då, att det här är en för begränsad syn på hur man leder verksamheter i skolan. Och rektorn måste då inse, och vi andra måste också inse, att skolan är en organisation och rektorer leder organisationer. Det pedagogiska ledarskapet är en del av detta.
men kanske en inte så stor del som en del vill göra gällande. Så det är väl huvudpoängerna. Men jag har några fler bilder för att säga det. Men vad är då pedagogiskt ledarskap, kan man fundera på? Det finns ganska fluffiga definitioner. Så att om vi går till skolinspektionen så säger de så här då, att det är allt som handlar om att tolka målen samt beskriva aktiviteter för god måluppfyllelse i relation till de nationella målen i skolan och för att förbättra skolans resultat så att varje elev når så långt som möjligt i sitt lärande och sin utveckling. Det är ju liksom en sån där portalparagraf som egentligen inte säger någonting. Tolkningen i rektorernas värld är rätt mycket att de har ett dåligt samvete för att de inte är ute i klassrummen och coachar lärarna. För det är ofta den tolkning de gör. Man ska finnas på verkstadsgolvet på något sätt. Och då räcker inte deras tid till. Så man har byggt in ett dilemma som gör att många rektorer känner sig ganska stressade i den här idén om det pedagogiska ledarskapet. Att det har den, inte bara konnotationen av att det handlar om pedagogik, utan också att man driver den så konsekvent från skolverk och skolinspektion och i den politiska debatten. Och en del forskare också. Framförallt på pedagogiksidan. Min första, jag har fem sådana här punkter då, som jag tänkte presentera. Den första är ju hur vi ska förstå det här då, att rektorn blir mer betydelsefull och att det räcker inte att ha det här pedagogiska fokuset. Den första är att skolans uppdrag blir allt mer komplext. Och då kan man ju tänka så här, att å ena sidan, det har vi inte minst de senaste dagarna och de senaste månaderna märkt, att skolans roll i samhället är ganska mångfacetterad. Så att med den situation vi har idag så får rektorer göra fylla alla möjliga roller. Och det andra är ju att antalet intressenter i skolan, om vi tar ett 20-30-årigt perspektiv, har ju förändrats påtagligt. Så vi har så många andra som lägger sig i, alltså på lokal nivå. Så ja, jag vet inte om ni har följt den diskussionen, men jag har en kollega som har skrivit en bok om Djursholm. Mikael Holmqvist, som nyligen kom i sin bok om Djursholm. Han visar där påtagligt hur mycket föräldrar lägger sig i skolans göranden och varande. Så bara det gör ju också att uppdraget blir mer komplext. Alltså, när man då pratar om den här styrkedjan från politik via myndigheter ner till rektor och sen så ut i klassrummet. Den är ju lite idealiserad förstås. Det är så mycket annat som påverkar. Men Mikael Holmqvist varit rätt så mycket uppmärksamhet om den boken i dagspressen. Men det är en stor studie av Djursholmarnas liv och leverne snarare. Men där är skolan en viktig del i uppfostrandet av den anda som han menar finns på i Djursholm. Men det, alltså, det blir fler intressenter och men sen är det ju, den här bilden brukar jag visa, den är inte så jättebra som ni ser för ni kan inte läsa. Men det är faktiskt ett avfotad del av Lgr 11. Alltså den senaste läroplanen som visar 26 sådana här olika punkter som rektorn ansvarar för. Där uppe står det ju längst upp, om jag bara läser det. Som pedagogisk ledare och chef för lärarna och övrig personal i skolan har rektor det övergripande ansvaret för verksamheten och så vidare. Och så räknas det upp punkter så här. Och de här punkterna är ju, alltså det handlar om allt från internationella kontakter till samverkan med arbetsliv. Ja, you name it. Det är väldigt många punkter och de är uttalade i läroplanen. Och det är ju inte självklart att det här har med pedagogik att göra, utan det har ju egentligen med uppdragets komplexitet att göra. Och det är det jag menar gör att uppgiften blir så mycket större. Det kom en statlig utredning för också bara några månader sedan där man har bett rektorer uppskatta sin arbetstid och hur den fördelar sig på olika arbetsuppgifter.
Och då ser man att de här pedagogiska ledarskapet svarar ungefär mot 20% av en rektors arbete. Staplarna är fördelade på olika typer av rektorsroller. Då. Alltså rektor i kommunala skolor, friskolor, rektorers chefer, ordförande i nämnder och lärare. Men den staplarna längst till vänster då, är det pedagogiska ledarskapet. Sen kommer mer administrativa uppgifter i nästa stapel då. Och sånt som är påkallat av skolkontoret. Jag vet inte hur många av er som kan säga att ni jobbar på ett skolkontor. Men ni kanske hittar på en del av de här uppgifterna åt rektorerna. Sen näst sista stapeln handlar om sånt som är påkallat av myndigheter. Och sen övriga uppgifter som inte är direkt pedagogiska eller administrativa. Så det är lite hur man tolkar det här, om det är ett pedagogiskt ledarskap 80% eller om det är bara 20%. Men det gör ju ändå att, alltså sammantaget här, att arbetsuppgifterna blir mycket mer komplexa. Uppdraget blir mer komplext. Allt mer ljus riktas mot rektorn som roll och rektorn som person. Det gör ju också att omsättningen på de här positionerna blir allt snabbare. Det var den första punkten då. Den andra är att den här ökade styrningen. Det är inte bara att, alltså om en verksamhet blir mer komplex, då är det inte självklart att man ökar styrningen. Men i offentliga organisationer är det vanliga, för då vill man säkerställa att mycket av det här komplexa verkligen genomförs. Så ser man att i andra typer av organisationer kan man faktiskt få den motsatta reaktionen. Alltså om verksamheten, omgivningen blir mer turbulent och komplex, då säger organisationsläraren att man ska minska på styrningen så att den lokala nivåerna verkligen kan vara mer flexibla och hantera den här komplexa tillvaron. Men det som vi nu ser som new public management och som kanske är mest tydligt i skolans värld är att man snarare skruvar åt tumskruvarna. Man styr mer och mer och mer. Och så tycker man att man inte får de effekter eller konsekvenser som man hoppas på, då styr man mer. Och det där är inte alls självklart för oss som är sysslar med organisationsanalyser. Men skolan är ju en del av hela organisationssamhället. Så att det är ju så att vi organiserar och styr allt mer. Och då gäller det väl även skolan. Och inte minst då i ljuset av de här PISA-resultaten och andra. Att man vill... Så politikerna blir ju svaret skyldiga. Och så även myndigheterna, Skolverket och framförallt Skolverket då. Med dess experter. De vill ju då hitta på sätt att hantera de här bristerna som man uppfattar finns. Så det är rätt så naturligt då att styrningen ökar, ledningsadministrativa uppgifter ökar. Vi hade ju en skolreform, för de av er som kommer ihåg den då. Den var ju väldigt omdanande faktiskt, som kom 94. Som var Göran Perssons första större förändring som han drev när han var skolminister. Vi fick kommunalisering, vi fick ett nytt arbetstidsavtal och en minskad detaljreglering visserligen i läroplaner. Alltså av vad som ska undervisas om och när det ska göras. Men det här arbetstidsavtalet är ju ett exempel på en ökad styrning av lärarnas arbetstid. Och det här pedagogiska ansvaret har skärpts och förtydligas. Och senast i den här senaste skollagen då, så utpekas rektorn som direkt ansvarig i olika beslut på ett 60-tal olika ställen i den här lagstiftningen. Så det är påtagligt hur det är rektor och den som har rektors anställningen som är ansvarig. Och det där blir lite komplicerat, kan man tänka sig, när... För vi har ju den här idén om huvudmän. Alltså det är huvudmän som har uppdrag att bedriva skola. Men sen så är det ju då en huvudman kan ju ha flera eller många rektorer under sig. Inte minst i en stor kommun. Då är det faktiskt så att rektorn är direkt ansvarig. Och det ansvaret går direkt från
myndighets- eller från lagstiftaren till rektorn, och huvudmannen bör inte eller kan inte lägga sig i de frågorna. Formellt är det så. Ofta är det inte alls så. Jag pratar med många rektorer, jag ställer ofta den frågan då. Vi har haft några exempel där när det gäller nationella prov som är frivilliga i vissa årskurser, om man där det var en reportageserie i lärartidningen där man intervjuade olika rektorer som var för och emot detta då. Så att jag ställde den frågan till en del rektorer, men de har en uppfattning, men de säger att jag gör som huvudmannen säger. Och det är ju egentligen en direkt obstruktion av den här lagstiftarens idé att det är rektorn som ska ha ansvaret och utöva den här myndighetsutövningen då. Så det är en knepig styrform ändå det här, att vi säger att vi ska ha en väldigt tydlig styrkedja, men samtidigt så är det faktiskt så att lagstiftningen pekar många fall direkt på rektor, inte på huvudmannen. Ja, där har jag fått till följden då att det här med skolledning blir en allt större arbetsuppgift, och då växer ju skolledningen. Så antalet eller andelen människor på en skola eller i en kommun eller hos en friskola, andelen personer med ledningsuppgifter blir bara fler. Policynivån reglerar inte de här titlarna som arbetslagsledare och biträdande rektor. De finns inte, utan det är bara rektor som finns. Och lärare. Och numera också förstelärare är ju förstås reglerat. Därför man får statsstöd för det. Men min poäng här då är att det blir allt fler som sysslar med ledning. På grund av den här ökade pålagda styrningen och den ökade komplexiteten så jobbar fler med ledning. Och då blir det lite mer av gråzoner. Alltså vi har rektor som är uttalat ansvarig och chef. Men det blir fler som jobbar med ledningsfrågor som inte är direkt läreri. Alltså som inte är klassrummen och undervisar. Och vi har ju som sagt utvecklingsledare, arbetslagsledare, förstelärare och vad det nu kan vara för olika benämningar på de här personerna. Och sen har ju då huvudmännen i allt större utsträckning känt att man måste jobba med ledning. Alltså med ledarskapsutveckling, ledningsprogram. Den här typen av aktiviteter som vi har nu blir vanligare. Därför man måste underhålla det här ledningssystemet då. Och så om det förr var så med att det fanns en skolchef på en medelstor kommun, och sen så jobbade rektorerna i sina skolor, och så sågs man kanske någon gång per termin, så ses man nu snarare veckovis eller åtminstone månadsvis oftare för att dryfta gemensamma frågor. Och det innebär ju också att de här rektorerna är inte längre lika mycket på sina enheter, utan då är det andra som uppfyller eller utför de här ledningsuppgifterna när de är borta. Så det blir allt mer av ett ledningssystem på flera nivåer då. Rektor, och så finns de här som så att säga, vi kan kalla emellan lärare och rektor. Men sen finns också ovanför rektor så finns det allt fler som, det finns skolchef. De kan ha sina medarbetare som jobbar med den här rektorsgruppen då. Men det där tror jag ni känner igen. Men de blir fler. Och det får ju den här konsekvensen då, att när skolledningen växer så är det en konsekvens av den här ökade komplexiteten kan vi säga. Och ökade styrningen. Men vi vet också från studier av andra områden att det också skapar mer behov av ledning. Alltså ju fler man blir. Alltså ledningssystem hittar ju på uppgifter åt varann. Så därför går det åt mer ledning bara för att man blir fler. Ni får gärna ställa någon fråga eller lägga er i om ni vill under resans gång här. Om jag säger något som är otydligt eller oklart.
Skolledningen växer. Skolan håller då på att bli allt mer av en organisation. Mer, alltså en organisation som liknar andra organisationer, menar jag. Om ni tänker tillbaka ett antal, några decennier, så tror jag man i större utsträckning pratar om skolan. Skolan i Sverige. Vi gör en till stor del idag också kanske. Men det byggde på den här idén om att vi hade ett utbildningsväsende. Med en mängd skolor som egentligen vi uppfattade som en del av samma system. Och det blir allt mindre så. Inte minst efter den här reformen 94. När man skulle börja profilera sig och valfriheten blev mycket större. Så förr var inte skolan så mycket en organisation, utan det var en skola. Och skolan var en del av den statliga, det statliga systemet helt enkelt. Det mest påtagliga exemplet på det kan jag, en liten anekdot. När jag gjorde mina första studier tillsammans med en skolforskare faktiskt som heter Lennart Grosin. Vi var iväg till en kommun i södra Sverige och skulle planera för de studier vi skulle göra under den kommande hösten. Så det var strax innan skolan började. Och då träffade vi en skolchef i den här kommunen för att planera. Och då var det så här att han var lite upprörd på morgonen, den här skolchefen. Och han ville gärna berätta om det här. Men det som hade hänt då på morgonen, det var att det hade ringt en mattelärare från en av högstadieskolorna i kommunen. Och meddelat och berättat för skolchefen att han hade bytt skola. Därför att han hade flyttat under sommaren. Och han och en kollega hade kommit överens om att det här var ganska praktiskt. För då, om de bytte tjänst så kunde de båda få lite närmare till jobbet. Så kunde man liksom agera i mitten på 90-talet. Det var liksom idé om att det här var liksom lärarnas sak. Vi är en del av skolan i den här kommunen då kanske. Eller vi är en del av skolsystemet. Och det tror jag inte skulle hända idag. Så här har det hänt någonting. Att skolor blir allt mer av enheter. De blir allt mer organisationer. Som små företag eller som organisationer i alla fall. Och vad kännetecknar då en organisation? Och vad av det här finns i dagens skolor? Blir min fråga. Och då vill jag påstå att idag har vi, då kan vi se ett starkt och samlat ledarskap. Alltså en organisation har en ledning. Skolor hade kanske inte det. Då hade man en arbetsfördelning mellan lärare och rektorer. Gunnar Berg, pedagogen, han har ju beskrivit det här som att det fanns ett uttalat psykologiskt kontrakt mellan skolledaren, rektorn och lärarna om att om inte rektorn lägger sig så mycket i lärarnas arbete så lovar de att inte lägga sig så mycket i hans eller hennes arbete. Så det var liksom ganska uppdelat att administrativ och myndighetsutövning skötte rektorn, lärarna skötte undervisningen. Så är det inte idag. Rektorn har också fått ett arbetsgivaruppdrag. Rekryterar personal och sånt där som inte har förekommit förr. Och det kommer av det här att man är en organisation, man är en självständig enhet. Ja? När ser du från forskarperspektiv att det skiftet skedde på ett ungefär? Frågan var alltså om när det här skiftet har skett. Och jag skulle vilja säga att det där kommer ju kanske från 90-talet och framåt. Det har rätt mycket att göra med den här skolreformen 94 blir lite påtagligt då. Och friskolereformen, att man ska profilera sig, börja konkurrera om elever på ett påtagligt sätt. Och då följer en del av de här, eller flera av de här punkterna som jag har här då. Det blir också en hierarki. Alltså en vertikal arbetsfördelning som vi brukar säga då. Så det finns rektor, det finns lärare och så finns det arbetslagsledare åtminstone och biträdande rektorer. Det där har också faktiskt med den Lgr 94 att göra. Där man bestämde sig för att inte ha så detaljerad
beskrivning av vad som ska läras ut under vissa terminer. Alltså det var väldigt reglerat förut i läroplanerna. Vilken kunskap man skulle förmedla. Rymden kommer i ettan och så här. Det där är nästan borta sedan 94, utan det är mer lärandemål som ska uppnås. Och då finns det de som har beskrivit den här reformen som att för att vara säker på att när man inte föreskriver för lärare som då kan gå in i läroplanen och se vad de ska göra vid olika terminer, så behöver man utveckla ett annat system att säkra en slags styrning, kollegial styrning istället. Och därför blev de här idéerna om arbetslag så viktiga. För att om man jobbar i arbetslag så tänkte sig tänkarna på Skolverket då att man får en kollegial styrning så att man påverkar varandra istället. Så att inte någon reser iväg och gör helt andra saker. Utan det blir ändå så att man genom ett slags grupptryck jobbar med det som man tillsammans finner vad är det rimligaste och riktigaste. Skolor skulle bli allt mer unika. Det är också ett kännetecken för organisationer. För att vara en organisation måste man kunna tala om var gränsen går. Vilka är vi och vilka är andra? Och vi kan inte då säga att vi är skolorna i Södertälje kommun. Utan vi måste säga att vi är Höleskolan eller Ronnaskolan. För att ta exempel från den kommun jag bor i. Så förr var man Södertälje skolor. Nu är man Ronnaskolan. Och där går det igen. Det har ju också med profileringen mot friskolorna att göra kanske. Men det är inte bara det. Och sen har man ju börjat i mycket större utsträckning med mål- och resultatstyrning. Alltså den här som vi kan läsa om i lokalpressen beroende på var vi bor. Nu vet jag inte riktigt hur det funkar i Stockholm, men troligen på samma sätt. Är ju att man vet vilka skolor som har uppnått de här nyckeltalen då. Att 92% av eleverna från den här skolan har liksom klarat godkänt i kärnämnena så att man blir behörig för att söka till gymnasiet. Den typen av målbeskrivningar blir väldigt spridda och kända. Och det kan ju förefalla rimlig konsumentupplysning på något sätt. Va? Men det är en helt ny företeelse för skolor. Man har aldrig sysslat med att mäta på organisationsnivå tidigare. Så man satte betyg på elever och skickade dem vidare. Och försökte jobba och säkra så att de var så duktiga de kunde. Och de fick de betyg de förtjänade. Så det var liksom en helt annan tänkande förr. Men nu har vi börjat mäta på allt fler sätt. Och då uppstår ju den här idén att vi är en enhet. Den här skolan är en enhet. Höleskolan, Ronnaskolan. Vi kan säga att på den här skolan har vi 82% av någonting som är någonting. Det är en helt ny idé. Ny och ny, om det kanske är 20 år nu. Men det är i alla fall ytterligare visa att det här blir ju en verksamhet som man kan jämföra med ett företag eller en annan organisation som också kan ha sådana här måluppfyllnadstal. Så definitivt är det ju så att skolan i allt större utsträckning är en organisation. Och då kan man ju tänka sig att vi kan lära lite av hur andra organisationer fungerar. När vi allt mer börjar likna organisationer som andra. Och så börjar man göra sådana här saker som organisationer gör. Inte alltid därför att det är effektivt, utan därför att någon annan talar om för när man ska göra det. Så då är vi inne på det som vi organisationsforskare säger, att organisationer sysslar allt mer med att göra saker för att visa att man är legitim snarare än effektiv. Man gör det man förväntas göra, för då uppfattas man som bra. Och på senare tid så finns ju den här föreskrivna uppgiften då att syssla med systematiskt kvalitetsarbete. Så det ska man göra. Alla skolor gör det, tror jag.
Jag sysslar med rektorsutbildningen här i Stockholm, och då träffar jag ett par hundra blivande rektorer varje år och brukar alltid ställa den frågan och brukar få göra något lite grupparbete kring det här med systematiskt kvalitetsarbete. Och då märker vi att det kan ju vara nästan vad som helst. Och det är ju sättet som organisationer hanterar sådana här pålagda uppgifter som kommer utifrån. Många beskriver ju att man skriver den här rapporten, den systematiska kvalitetsrapporten som man måste skriva. Det är systematiskt kvalitetsarbete. Det kanske rektor gör själv. Och på andra ställen är det någonting som genomsyrar en hel skola där väldigt många involveras. Så det här kan bli så väldigt olika saker. Men det är någonting som alla så att säga måste göra. Och uppgiften kommer inte från skolan själv, utan det kommer från Skolverket. Och det finns ju fler exempel på det här. Man ska syssla med mål- och resultatstyrning. Det är till och med så att den statliga obligatoriska rektorsutbildningen, som ju är ganska ny, den är inne på sitt sjunde år nu tror jag, den har ett år där man sysslar med mål- och resultatstyrning. Så det är ju uppfattat som väldigt centralt och sen väldigt viktigt då. För oss som är företagsekonomer är det där lite svårt, för att mål- och resultatstyrning är två helt olika saker. Men det har man inte riktigt hanterat på Skolverket. Så. Men det finns ju, man kan ju styra på olika sätt, på många olika sätt. Man har alltid styrt. Men just nu blir det här med att sätta upp mål och mäta resultat väldigt påtagligt. Det är det man ska göra. Men sen hittar man ju på andra saker. De kanske man drivs mer av egna initiativ. Men vad man gör bestäms av omgivningen. Alltså man ska miljöcertifiera sig, som en del skolor gör. Alltså hur man sorterar avfall och så. Det är ju någonting som man kan vilja göra för att få bidra till den här profilen. Då, så att man är en skola som har vissa ideal eller står för vissa saker. Men då är det ju någon annan utanför skolan som säger vad är det som krävs för att man skulle få bli miljöcertifierat. Så då måste man ju liksom syssla med, alltså göra saker på det sättet. Och då är det någon organisation som sysslar med sån miljöcertifiering. Det finns ju andra typer av certifieringar också. Men det här påverkar ju förstås skolans värld, den här typen av idéer som kommer utifrån om vad man ska vara och hur man ska göra. Vi har ju det här Lärarförbundets årliga utvärdering också av vilka kommuner som är de bästa och sämsta när det gäller skolan. Och de har mätt ju på sitt sätt, och då tror jag ju att vi kan säga att kommuner försöker ju flyttas upp sin skolverksamhet på den där listan. Och det kan man ju bara göra på ett sätt, inte genom att nödvändigtvis bli bättre, utan man gör det genom att svara på de här mätetalen. Det mäts ju på ett antal punkter. Och då är det ju det som bestämmer hur högt man kommer. Alltså, och då kan ju den här studieresultat vara en liten del eller en del av det. Men det är ju inte det som är huvudsaken, utan det är ju ett antal variabler på en sån mätning. Så skolan blir allt mer av en organisation och liknar därför andra organisationer. Det får väl konsekvenser också för de som jobbar där, tror jag. Alltså den här idén om, kanske man inte pratar om inom läreriet, om kall, men att man är lärare så är man alltid lärare, och är man rektor så kommer man alltid vara det. Den tror jag att det blir allt mindre så. Det genomförs nu en ganska stor forskningsprojekt i Lund om just den här professioners syn på sitt yrke. Och då ser man hur människor idag allt mindre är besjälade av sina yrken och sin uppgift. Så att det där håller ju på att förändras. Att det är, folk blir allt mer intresserade av lön och anställningsvillkor och sådär som i andra organisationer. Så man kan inte längre räkna med att folk ska jobba som skolledare, jobba som lärare av mer skäl som har med något slags livsval att göra. Det tror jag krävs helt andra motivatorer idag. Sen har vi den där frågan om ledning då, som är en av mina huvud
bekymmer med skolan, det är ju att man vill lägga så stor vikt vid ledarskap. Alltså forskningen inom, om vi då vidgar det till alla sektorer, alla typer av organisationer, så är det inte så säkert på att vi kan säga att ledarskap är så viktigt för en verksamhet. Så ledarskap för betydelse för en organisation är ju är ganska ifrågasatt. Och det är klart, många av de studierna har ju att göra med företag, ofta större företag. Och då kan det vara lite självklart att tänka så här att om säg att vi har en Volvo som har 100 000 anställda eller så. Det är ju lite förmätet om man är ledare för, eller vd för en sån verksamhet och tror att man har väldigt stort inflytande över vad som sker i organisationen. Man kan ha stor betydelse av olika skäl, men att man ska ha så stor påverkan på verksamheten är ju inte så troligt då. Men man kan nog flytta ner det även till verksamheter som är 20 och större. Det är inte så självklart att ledningen... Det finns många sätt att vara ledare på. Och att hitta den bästa ledaren eller bästa ledarskapet. Jag tror inte så mycket på det. Och inte så mycket forskningen som säger att det är så heller. Utan ledning är så mycket en relation mellan den som har ledningsuppgifter och den som har andra uppgifter i verksamheten. Det har så mycket med relationer att göra. Du tror det, ja. Varför det då? Ja, därför jag kan se det. Alltså, skolor som har goda ledare lyckas bättre än de som har mindre goda ledare. Mm. Skolor som byter ledarskap plötsligt tar en helt annan resa. Mm. Så jag skulle inte vilja förminska ledarskapet för ett tag. Mm. Mm. Ja, men visst, jag ska förklara vad jag menar då, lite mer. Alltså jag skiljer på ledarskap, och det är liksom det här interpersonella. Hur jag fungerar med någon annan, eller några andra, med en till en eller en till grupprelationer. Det är ledarskap för mig. Ledning däremot är väldigt, väldigt viktigt. Det är hur en organisation leds. Och det är summan av de som leder verksamheten. Det är väldigt betydelsefullt. Och där kan ledaren, om vi har en rektor, vara ganska viktig. Men absolut inte allt. Det är väl den korta versionen av, alltså skillnaden mellan ledning och ledarskap. Det jag menar att ledning är väldigt viktigt. Att vi bör se på skolor också mer som... att det består av ett ledningssystem eller en ledningsfunktioner. Och det är de som bestämmer hur verksamheten fungerar. Du tänkte säga något? Jag fick inte kläm på det här med ledning. Menar du den strukturella organisationen? Ja, det kan vi komma lite till. Alltså så kan det vara. Men inte det formella. Absolut inte det formella. För det som bestämmer hur en organisation fungerar, det är hur de som leder den kan påverka verksamheten, menar jag. Och då kan rektorn vara en, det kan också vara väldigt starka lärare. Och de kan ha väldigt negativ betydelse eller väldigt positiv betydelse. Ledning. Vi får prata mer om det. Se om vi har någon mer punkt där. För det första är det som jag sa först, alltså att den här att attribuera så mycket mening och betydelse till enskilda personer visar forskning om och om igen att det är svårt att leda det i bevis. Alltså enskilda fall så kan man ju alltid visa att någon har varit betydelsefull för vad som sker i ett fall. Men generellt sett är det där svårt att visa. Och det har att göra med den här som jag sa, att ledning är, alltså ledarskap räcker inte så mycket längre än till de man träffar. Och att det har med interaktionen mellan ledaren och de här personerna att göra. Så det är mer det här interpersonella som kan fungera olika bra. Och det är viktigt. Men sen hur en verksamhet fungerar har ju då mycket att göra med verksamhetens art.
kompetens i organisationen. Hur väl olika processer fungerar i organisationen. Den typen av frågor är så viktiga. Så att de har, alltså en enskild det enskilda ledarskapet kan inte göra så väldigt mycket åt det många gånger. Men de kan definitivt göra det ibland, i vissa fall. Men vi tenderar till att få höra sådana här exempel på där det har hänt väldigt mycket och väldigt bra, och så tillskriver man det till en person. Jag tror alla kan hitta sådana exempel, och vi har också gjort studier av skolor som har lyckats väldigt väl med att liksom vända en dålig situation till en bra, och så säger man att titta, det är den här personen som har varit rektor här. Så det är väldigt bra. Och så flyttar man henne till en annan skola och så händer det inte alls lika mycket. Alltså, har hon då tappat ledningsförmåga eller har det att göra med något annat? Alltså, vore det så här enkelt att det fanns bra ledare och dåliga ledare? Och bra ledarskap och dåligt ledarskap? Då vore inte det här så svårt som det tenderar att vara. Vi har 8000 skolenheter tror jag i Sverige. Och de leds av ungefär lika många rektorer. Och sen, det jag menar, att de här skolledningen, så blir det många fler personer som är involverade i ledning och styrning. Och de är också viktiga. Det är min poäng då. Är det ni kallar för kultur? Det kan det vara. Det kan det väl vara. Kultur kan det vara. Kulturen kan vi beskriva, en skolas organisationskultur kan vi beskriva som de traditioner och sätt som man har, som man brukar arbeta på här. Och de kan ju vara olika bra för måluppfyllelsen kan vi säga. Eller hur, det finns både bra och dåliga kulturer i det avseendet. Och då kommer ju en ny rektor in i en sån kultur. Och har olika stor möjlighet att påverka den, beroende på vilken kultur den är, tror jag. Så det är liksom ingenting som sitter i kläderna eller huvudet eller händerna på den personen. Utan det är liksom en interaktion mellan den här personen, möjligen. Men jag tror att det är ännu mer en fråga om hur den personen tillsammans med arbetslagsledare, förstelärare, biträdande rektorer, betydelsefulla lärare kan få en situation att förändras till det bättre. Så det är så mycket mer än den där ledaren och dennes ledarskap. Och för att summera upp det här resonemanget så brukar jag använda den här figuren. Om vi ser verksamheten som någonting som pågår. Som ni vet så skolor är ju egentligen verksamheter som vi har en väldig fokus på de här ledarna. Men det fungerar ganska bra utan ledare också, tror jag. Alltså det är få verksamheter som är så föreskrivna från dag ett. Säg 11 augusti när man börjar en termin. Alltså lärare kan ju liksom börja och köra på bara. Egentligen. Så verksamheten tickar och går. Den kan vara olika bra, men det är väldigt föreskrivet. Och idéerna om vad man ska göra och inte göra och vem som ska göra vad. Allt det där är liksom reglerat i behörigheter och timplaner och vad det nu kan vara. Så att det är ju egentligen en ganska föreskriven värld. Men det där tickar och går. Och åren ser likartade ut över tid. Principiellt. Även om situationerna kan förändras. Av olika skäl. Men så menar jag att man kan se på skolor då. Eller vilka organisationer som helst. Då som att det också finns ett antal lednings- och styrningsprocesser. Alltså det är inte det där som tickar och går och undervisningen som fungerar eller lärare som interagerar med elever och så. Utan det som gör, liksom sysslar med administration, med styrning, med försök och förändring, med försök till förbättring. Hantera unika saker som händer. Idag kanske det kan vara nyanlända som kommer till skolan, nu är det 5 stycken här nästa vecka. Alltså det händer saker. Och då måste det här som tickar och går kan liksom inte riktigt ta hand om det. Utan då är det andra
aktiviteter som görs som har med ledning och styrning att göra, som jag här kallar för ledningsprocesser eller ledningspraktiker. Och de där utövas av så många fler än rektorn. För han eller hon är på skolkontoret och har ledarutvecklingsprogrammen och sånt där. Så det måste ju ändå göras. Så rektor tillsammans med biträdande rektorer och arbetslagsledare och så är ju de som gör de här ledningarna, alltså utövar den här ledningen. Det blir allt mer så också att lärare uppfattar arbetslagsledare som en del av skolledningen. Alltså de är ju lite mittemellan. Så här, första linjens chef pratade man om förut. Det som var förmän på byggen och förmän i industrin och sådär. De som är i verksamheten fast har ett samordnande ansvar. Men de här kommer allt större utsträckning att uppfattas idag som del av ledningen. Även om de formellt inte är chefer eller så. Det är oftast inte de biträdande rektorerna heller. Även om de ibland har fått delegerat ansvar. Men poängen är att det är två olika. Man kan se på organisationer i det här ljuset av att det finns den pågående verksamheten. Och det finns de som försöker styra, utveckla och förändra. Och hantera det som inte är det dagliga. Och det är liksom i den där skärningsmängden som eventuell utveckling kan komma till stånd. Eller förändring och förbättring då. Och då tror jag man måste se det som så att där räcker liksom inte rektorn som person till så långt. Utan rektorn har ett betydligt... Alltså då kan man ju tänka sig att det här är bara en pil. Det är bara en person som är ute i klassrummen, jobbar med lärarna, jobbar liksom med det här pedagogiska ledarskapet för att förbättra verksamheten. Och det är ju kanske möjligt på en skola med 15 lärare eller sådär. Men det är mycket svårare när skolorna blir stora. Så då är det uppenbart att det faktiskt är fler som leder. Och för mig, om man då summerar upp det där ledarskapet. Eller egentligen kan man säga att skolledning består av organisatoriskt ledarskap. Och det är fler som utövar det. Och det finns fler uppgifter än de pedagogiska. Och det finns åtminstone de här sakerna som jag pekar på här då. Så det behövs ett socialt ledarskap som handlar om att ta hand om en psykosocial arbetsmiljö, en personalvård, trivselfrågor och allt mer sånt här som ju idag ligger på skolenheterna som förr inte gjorde det. Det var inte rektorns roll att hålla på att rekrytera eller syssla med personalvård och så. För det skickar man upp till skolkontoret eller motsvarande. Det finns ju förstås det administrativa ledarskapet. Men där har det också kommit många, många nya uppgifter för rektorerna. Man ska hålla på med den fysiska arbetsmiljön, budget, löner, ekonomi, marknadsföring. Och sen har vi det här utökade myndighetsutövningen. Som kommer av alla de nya lagarna och nya förordningarna som man som rektor ska hantera. Så att det pedagogiska ledarskapet är alldeles för snävt formulering för vad man menar. Eller för att det ska fungera som en bra beskrivning eller som en bra idé om hur skolor ska ledas, menar jag. Och det har ju fått konsekvensen till att man, för att försvara den här idén om att det är pedagogiska ledarskapet som är problemet och det som ska utvecklas, det är att man lägger in allt mer av det här i idén om vad pedagogiskt ledarskap är. Och det är ungefär som jag visade i den där första definitionen från Skolverket. Alltså säger man att det handlar om allt, att man har ansvar för allt och att allt går bra, så då räcker ju den definitionen. Men det är ju inte särskilt vägledande då. Det jag tycker man behöver precisera och bli mer tydlig på vad man menar med vad en rektor, en skolledning behöver kunna då, eller syssla med. Och att man också utvärderar ledningarna utifrån detta. Det här är ungefär utgångspunkten för den här boken som vi har skrivit.
Och som är skälet till varför jag blev ombedd att komma hit. Så då säger jag bara några ord om den först. För nu har jag pratat länge nog, tycker jag. Den boken skrev vi för att... helt enkelt var det så att jag fick förfrågan från studentlitteratur. De ville ha en bok av en företagsekonom om skolledning utifrån de här utgångspunkterna, att det är något mer än ledarskap. Men då samlade jag ihop en grupp företagsekonomer. Och så bad jag dem tänka så här. Om du tar en situation, tänker in i någonting som en skolledare skulle stå inför. En situation som de behöver hantera och som din forskning vet någonting om. Det behöver inte vara studier av skolan, utan snarare, ännu hellre så är det från andra organisationer. Så då är boken, och därför ni har den här undertiteln då, Scener från den organiserande vardagen. Vi har 9 sådana här scener. Det är alltså en introduktion som visar att en rektor står inför ett rekryteringsproblem eller ett etiskt problem eller ska ingå i ett ombyggnadsprojekt eller så. Och då... har jag då bett den här forskaren skriva om vad säger projektledningslitteraturen om det här problemet som rektorn står inför när man ska bygga om den här skolan? Eller vad säger organisationsetiken om den här frågan om när man står inför ett moraliskt etiskt problem med en väldigt svag elev som har det väldigt besvärligt, som har landat på rektorns bord? Eller vad säger forskningen om att bedöma arbetsprestationer när man nu i allt större utsträckning ska föra sådana här lönesamtal och utvecklingssamtal som rektor? Så är den här boken upplagd. Och det kanske egentligen räcker som sammanfattning. Det är liksom ett sätt att försöka tillämpa mer lite olika specialområden inom företagsekonomin då, på skolans värld. Och jag har med den här inledningen som jag haft nu då, försökt säga hur boken startar med de inledande kapitlen jag har. Och nu med den här korta beskrivningen av den pedagogiska idén beskrivet också hur vi tillämpar företagsekonomisk forskning på skolsituationer. Så jag tänker att jag stannar där. Så kommer vi, hur var det nu då? Det var kaffe nu, va? Var det så? Ja. Där är du, just det. Och så har jag några frågor som jag tänkte att ni kunde diskutera under en stund vid borden efter kaffet. Och så tar vi alla frågor som har kommit från min presentation och från er gruppdiskussion den sista 20 minuterna eller så. Ungefär så jag tänkte. Ni ska hålla på till 12. Mm. Jag kan väl, alltså frågorna är inte så, de är väldigt konkreta. Jag tycker det är, dels vill jag att ni liksom tänker in i den här första frågan. Vilka är det egentligen som ingår i en skolledning? Alltså i er värld, jag vet ju inte, eftersom ni är på skolförvaltning så kan det vara lite olika. Men det är bra om ni tänker på det lite konkreta termer. Vad är det som är skolledning? Och vilka är de mest krävande uppgifterna utifrån era perspektiv som de här skolledningarna har? Och vad skulle ni kunna göra för att det skulle kunna fungera bättre, för att de skulle kunna fungera bättre som skolledning, givet eller utifrån de här två svaren på de första 2 frågorna? Så tänker jag. Men det här kan ligga på, så vet ni det när ni kommer tillbaka.